Ett mycket varmt välkommen till TV Vision Sverige och våran sändning här från Göteborg den här kvällen. Vi sänder våra program som heter Sverige Live och som vi gör 5 dagar i veckan. Med en längtan att nå in i våra svenska hem med Jesus Kristus. Med en längtan efter att människor ska få möta den levande guden. Den guden som vill komma med kärlek, som vill komma med förändring in i våra liv. Och det är en stor glädje för oss här på Vision Sverige att få samarbeta och få leva i den visionen att nå ut med Jesus till hela Sverige. Vi har en spännande kväll till mötes här och jag kommer att ha gäster med mig både i studion men också med mig på videolänk. Det är så här att vi sänder ju inte bara våra livesändningar utan vi sänder också tv-program 24 timmar om dygnet. Och vi har fått en ny sändningspartner ifrån Amerika, ifrån Kalifornien. Och det är pastor Bayless Conley med hans program Answers with Pastor Bayley Conley. Som vi börjar sända här på Vision Sverige den 1 september. Och vi är riktigt glada och upprymda över detta. Vi har även med oss pastor från Kristet Center i Vadstena, Kristoffer Skoglund, som kommer att vara med oss här ikväll och dela sitt hjärta med oss. Och vi sitter här med förväntan och på att Gud vill tala till oss och att Gud vill vidröra oss på något sätt. Och jag önskar också att du där hemma är med oss under de här 2 timmarna mellan 19 och 21 och bara få sitta med ett öppet hjärta och ta emot vad Gud vill säga till just dig och mig den här kvällen. Vi ska börja med att prata med pastor Bayless Conley. Men innan vi går till honom så kommer vi visa en liten introduktion av det kommande programmet som han har. Så nu går vi till den promon. Hello Sweden, Bayless Conley here. And I am delighted to announce the launch of our program on September 1st, Sunday, 6:30 p.m. And, you know, we entitle the broadcast Answers with Bayless Conley. It's not because Bayless Conley knows all the answers, but I know where they can be found in the Bible. And I'm going to share with you the answers that I've found, and I trust that it'll lift you and it'll help you. So, hey, September 1st, see you then. Välkomna tillbaka alla tillsammans. Nu går vi till Pastor Bayless Conley. Welcome, Pastor Bayless. So good to have you here. I didn't actually have a sound on you there. See if my technician can get the sound going. Okay. Okay. Let me know when you can hear me. You. We're good? We're good. Sorry Very about good that. Very good to be with you. It's so good that you're with us today, directly from California. Is that correct? Yes, it is. It's amazing today's technology that we can do this live. Yeah. And we are so excited to introduce you to our Swedish viewers with your TV show Answers with Bayless Conley. And we are only days away. 1st of September is not many days away. So how do you feel about it? We're actually really excited about doing it. Love Sweden and just any opportunity to talk about Jesus to anybody, I'm happy about that, but especially happy about our partnership and to be able to be on Vision Sweden. Pastor Bayless, you have been in the ministry for many years, and what we know, you have founded the church. You are a preacher, a pastor, a TV host, and but how did it all begin? How did you meet Christ? Well, Henrik, it was a bit of a long time ago. I was looking for the truth, but kind of in all the wrong places. And I was in my 20s, and no one had ever talked to me about Christ. I had never heard the gospel. I had some pretty major league problems with substance abuse and alcoholism, and a 12-year-old boy came up to me in a park one day and told me about Jesus Christ. And it's a bit of a long story, but through him, through the influence of his family, I ended up in a street mission for homeless people, drug addicts, etc. And in that street mission, I heard a clear gospel message preached, and I gave my life to Christ.
People put their hands on me and prayed, and I was set free that day from drug addiction. And from that day to this day, and it's getting close to 50 years ago now, I've never had another illegal drug in my body. So that's how it all started. And then out on the street, talking to anyone that would stand still long enough about Jesus, and I'm still doing that. So that's kind of the short version. That's amazing. When did you experience that or sense that God had a calling on your life? Honestly, I would say that was early on. It wasn't well defined, but I had an inward sense that God wanted to use me to do something. And so I just seized every opportunity that I had. I would get my guitar and go into the park, and I didn't look much like I do now. I hadn't had a haircut in 7 years. My hair was quite long. I had a long beard. And I would play my guitar and sing songs and get a crowd, and then I would talk to them about Jesus, or I would hand out tracts about Jesus and just seize the small opportunities. I would go into old folks' homes where the old people have been basically abandoned by families and were lonely and sometimes afraid, and I would go in and talk to them. And in doing the little things, God just increased it and increased it. But early on, to answer your question, I had a sense that God wanted to use me, so I just started doing the little things that were available, and everything we do today has just grown out of that. What would you say to somebody that is maybe a newborn Christian and starting to experience that God is calling them to do something more in their life? Well, you know, Jesus said to be faithful in the little things and he'd make us ruler over much. And I just think it's important not to despise the day of small things. And so whether it's, you know, making a meal for your neighbor and babysitting, you know, her children, and sharing your experience, what Jesus has done with you, even if it's something that seems small and perhaps insignificant like that, I would say just be faithful in the small things, because God watches us in the arenas of the small, of the few, and of that which is another person's. And if we can be faithful with the small things and with a few, and be faithful in serving someone else in their vision, then God will promote us to the things that he has designed for us. But he always looks for faithfulness first. Hmm. So that's what I tell him. Be faithful in little things. Hmm. Amazing. When and why, Pastor Baylis, did you come to the point that you wanted to start this TV show, Answers with Baylis Conley? Actually, I was a Bible school student. I got saved and was going to a Bible school, and I had a little flat. I had a mattress on the floor. I had some cinder blocks with a couple pieces of wood over it. That was my table. I had an old, you know, throwaway couch that I think got for $10 or something. And I was in there praying early one morning, worshiping God, and the Holy Spirit spoke to my heart. And this would have been back in 1979. And I heard the Holy Spirit say, you will minister the word on television. I actually wrote it down on a little 3x5 card that I still have today. And honestly, Henrik, at that time, it was as far away as the moon. It was something that was just impossible, naturally speaking. But I just tucked that away in my heart. And then probably 39 years ago, we started on a little public access television station. We got a program on there they put on at like 2 a.m. and no one watched it. Tiny, tiny audience anyway. And we just did that for 5 years. I never got one card in the mail. I never got one phone call. I never had a person in the market say, hey, aren't you that guy on TV? No, the only one that watched us for 5 years was God. And so we did that. And then, sometime after, or in that process, we did our first international broadcast, and it's all grown from there. But it all went back to an encounter I had with the Holy Spirit in my little flat in 1979, and we just started again with the very small things, and God has grown it to the glory of Jesus. Amen.
So is it a lot about having faith and patience in what you believe that God is talking to you about? I think very much. You know, whatever God has called a person to do, whether it's, you know, pastor a church or run a successful business to support the gospel, or to just, you know, sort of be a spiritual mother to the women in the church, or whatever it is, you know, he gives us small opportunities and small tasks. And it's through faith and patience, the scripture says, that we inherit the promises. And so, again, being faithful in the small things, being patient, and having just this inward confidence that God, in his time and in his way, will bring to pass what he has told us. So, yeah, it's all about faith and patience. Since you started as a pastor and this working with TV, do you see any difference between then and now, the people's desires for answers of life's big questions? I think that the desire and the search for the answers to life's questions has always been there with people. There's never been a day like the day that we're living in, like with Vision Sweden and what you're doing. And again, we're so thankful to be able to, you know, have our broadcast be a part of the wonderful work that God's using you to do. But I think people have so many opportunities now, you know, to hear the gospel. Unfortunately, there's also a flood of ungodliness and wrong things, you know, on social media and television and on and on. But if someone's truly, you know, hungering and thirsting for the answers, I think that God sees those hearts and he will direct them to things like Vision Sweden, where they can hear the truth. And Jesus said, you know, when you know the truth will set you free. Yeah, you're very right with that. There's a lot of voices speaking to us today through all these social media platforms and TV. And of course, you and I, we like media. We see that as an amazing tool to reach out with the gospel. In the same time, there's a lot of other voices that are trying to take our, to distract us, basically. Do you have any advice to keep us away from that or protect us from that? Well, I would say to any believers that are watching, have a love affair with your Bible. Let this be the final authority in your life in all matters of conscience and living. And God has things to say about virtually every area of life, about our marriage, about raising our children, about handling our money, about justice, you know, about mercy, about dealing with our enemies, and on and on. And when his word becomes the final authority in our life, it's our guideline. And without that, it's hard to tell right from wrong, because honestly, Henrik, you and I know that the majority is certainly not always right. And just because culture is crying that certain things are good doesn't mean that they're good. And so I would really encourage people to become familiar with their Bibles, especially with the New Testament, to read it and reread it and then prayerfully read it again and then read it some more. And they'll be able to see the difference between truth and error, between light and darkness. So I'd say that's your starting point, and that's your, you know, your guide all the way through life until the Lord takes you home. I don't know how it is in America, but in Sweden, there in our society, there's so many people that are claiming to have the truth, or they say that I have my own truth. How can we, according to you or your perspective, meet these people and lead them to the truth that you and I know? Well, I think it's important to always, you know, respect people. All people are made in God's image, and you know, they deserve dignity and they deserve respect. But I think it's important that we fear God more than men. The Apostle Paul said, if I should be afraid of men, I would not be the servant of Christ. And so I think we need to come to grips with the fact that not everyone is going to like us.
Not everyone is going to agree with us. Some people will speak against us. But if we do what we do in a spirit of love, without compromising the truth, I think we can reach people. And always we need to realize that it's the Holy Spirit that opens someone's eyes. You know, it's not through our human effort. And so I think speaking the truth in love, it's like right now you're sitting in that beautiful studio. I'm in a studio here in California, and there's electrical wires coming in. There's, you know, into the building, and they're a blessing. They light the lights that are here. They run the air conditioning. But all of those wires are insulated. They've got a coating on them, because if you grab the bare wire, it can hurt you. It could kill you. And so it's insulated. And so the truth, it can hurt people if it's not spoken in love. We always need to insulate the truth with love. So if we share in a spirit of love and don't compromise the truth, I just trust that the Holy Spirit will do his job. And again, not everyone's going to agree with us, and we need to be comfortable with not being liked or not being accepted with some people. Mm. That's just the way it is. Mm. So now, not many days away, we're going to start broadcasting your show. And what is your hope and your aim for our viewers to receive from your TV show? Well, first, we just want to be a blessing and a support to what Vision Sweden is already doing. You know, we thank God for, you know, men like you and all of the people in the background that make something like this happen. So we want to be a blessing, and, you know, we just trust that God is going to, by his Spirit and from somebody telling their friend, telling their friend, telling someone at work that's going through a rough patch, hey, you ought to watch Vision Sweden. And, you know, through our broadcast and the others that are on there, we're just trusting that people are going to find new life in Christ. They're going to find answers to the problems they're facing in life, and that they will realize there's a God that sees them and who knows them personally and who cares deeply about them and who wants to help them. So that's our prayer, and we trust that's going to happen in many, many lives over the next coming, you know, weeks, months, and years. Hmm. Amen. We're going to go to a short clip from your TV show, so we will be right back. So hold on. Okay. Hi, I'm Bayless Conlon. In life, we all face uncertainty, whether it's financial troubles, relationship valleys, a health crisis, or just trying to discover your purpose. One thing is for certain, God sees you. He loves you, and no matter what you're facing, he has the answers. You know, I have owned a number of different guitars in my life. Right now, I'm down to two. I have two guitars, and they're beautiful to play. I just basically do it for myself and the Lord. I sing and I play and I worship him, and I do it in private. But I could take one of those guitars and I could dig a hole with it. I could use it as a shovel, you know, and you know, it's going to take a whole lot more effort than it should. It's going to be frustrating. I'm probably not going to get the hole very deep, and I am for sure going to damage the guitar. Yeah, I can do it with a guitar, but that's not what the guitar was created for. And, you know, we are, as individuals, created for certain purposes. But if we spend our life doing something that we weren't created for, well, it's going to bring damage to us, and we're not going to be nearly as effective as we should be. I want to read a verse to you. This is from Psalm 33. Beginning in verse 13, it says, "The Lord looks from heaven. He sees all the sons of men." That means he sees you and he sees me. "From the place of his dwelling, he looks on all the inhabitants of the earth. He fashions their hearts individually. He considers all their works." So, I mean, you can't get your head around that God sees everyone all at once, but he does. You are not a faceless person in a crowd to him. You are not some number on an endless list to him. He knows you individually,
and he knows you personally. He's looking at you right now. And it says that as God looks on all the inhabitants of the earth, as he looks at me, as he looks upon you, that he considers our works. But first it says that he has fashioned our hearts individually, meaning that God has wired me up individually. I am as unique as my fingerprints are. I'm not like anyone else. There may be some similarities, certainly, but there's only one Bayless Conley. God has fashioned my heart individually. And then it says he considers my work, meaning that my work, my profession, what I do with my life should flow out of that unique wiring of my heart. My purpose should come from the way that God has created me. God has fashioned your heart individually. Listen to me. God knows every nuance about you. He has made you unique. And out of that uniqueness, your work should flow. Your life pursuit should flow. It is just the way that God has made us. Välkommen tillbaka and welcome back to Pastor Bayless Conley. So great to have you with us and so exciting to see this video clip from your TV show Answers with Bayless Conley. And it's so nice, so wonderful to how do you say, show our viewers you, present you and our partnership that we have started together. And well, thank you. I would like to ask you, you have been in the ministry for many years and you have experience of founding a church, running a church and doing TV and you're an author. What kind of words of wisdom would you give to a younger generation today? I think it's important to, you know, keep things simple when it comes to our walk with Jesus, and specifically to, you know, the younger Christians. Sometimes we're always looking for something new and something more exciting, but you know what? If you'll spend time talking to God and then listening for his answers, that's prayer. If you'll spend time in his book, that's food for your spirit. You know, Jesus said, the words I speak to you, they're spirit and their life, and we're to eat the milk, or drink the milk and eat the meat of God's word. If you'll stay in Christian fellowship and not get isolated, God's called us all to be part of a believing community. And if you'll talk to others about Jesus, if you'll do those simple things, talk to God, listen in your heart for his answers, read his word, stay in a believing community, be connected in a local church, and then talk to others about Jesus, you will do okay. So I would just say, keep it simple. Keep it simple. Awesome. It's been great to have you with us this evening here. We are live from Göteborg, Gothenburg, in from our studio here. And finally, I just would like to ask you, do you have any words to our viewers? Yeah, I would just say to those that are watching, even right now, I don't think it's a coincidence that you have tuned in at this moment. And I just want to tell you that God knows what's going on in your life, and he knows what's up the road ahead for you. Trust him. The scripture says to trust in the Lord with all of your heart and to not lean to your own understanding. You will not go wrong if you put your trust in the Lord. He can get you through anything that you're facing, and he has provision arranged for you up the road ahead when you get to the next season of your life. So just always trust in God. Don't worry. Cast your cares on him, and he will take care of you. Thank you so much, Pastor Bayless. And we are so excited that you want to partner with us and for the kingdom of God and for what God wants to do here in Sweden. And we are looking forward. We're waiting now with excitement. Then countdown to the 1st of September where we can start seeing your TV show, Answers with Bayless Conley,
every week and also with a rerun every week. So thank you so much for being with us tonight. And God bless you in your ministry. Thank you. Thank you so much. Take care for now. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Och då säger vi hej då till pastor Baylis Conley. Och han är alltså en ny sändningspartner för oss här på TV-vision Sverige. Där du kan få ta del av hans program Answers with Baylis Conley. Där han ger svar utifrån Bibeln på livets stora frågor. Så vi kommer gå till en sång nu. Och jag är så tacksam att du är med oss. Och snart är vi tillbaka igen med min nästa gäst som är Kristoffer Skoglund. Så gå ingenstans. Hejsan, välkomna tillbaka allesammans. Vi sänder live här ikväll ifrån Göteborg. Och vi har ju Sverige Live som programmet heter. Och jag vill börja bara introducera här innan vi går vidare. Så är vi igång med våran Albanien-kampanj. Egentligen så är det nästa vecka som är vårt huvudfokus. Och vi har varje kväll nästa vecka så har vi gäster från Albanien. Från församlingen Hopp för Skåder med pastor Koli och teamet där. Och Unni Thorsen också naturligtvis från Norge som åkte ner för 30 år sedan och grundade det här arbetet som vi är med och stöttade på Vision Sverige. Och jag kan säga dig att alla på Vision Sverige, vi längtar efter den här veckan. Där vi får vara med och stötta och så in i Guds verk nere i Albanien. Och vi är med och stöttar församlingen i deras arbete att nå ut till samhället i norra Albanien. Och de gör det genom att nå ut till skolorna, att välsigna barnen med skolryggsäckar och skor. Det är inte riktigt som när jag skickar mina barn till skolan, att det är självklart att mina barn har skor, att det är självklart att mina barn har en ryggsäck. I Albanien är det inte riktigt så. Utan det finns väldigt extrem fattigdom och svårigheter som människor får utstå på daglig basis. Och där kommer du och jag in. Tänk att vi kan få vara med och göra skillnad i en annan människas liv. Och många av er har redan börjat att så en säd in i de här skolpaketen som vi vill signa 600 barn med. Tänk att du och jag kan vara med och vill signa 600 barn med ett skolpaket som uppmuntrar dem och församlingen också har en möjlighet att sprida det glada budskapet om Jesus Kristus till skolorna och barnen där. Jag har ett litet vykort här och många av er kanske har fått ett sånt ifrån oss. Ni som har varit med och stöttat tidigare. Och det handlar just om våran insamling, hjälpinsats med 600 skolpaket. Det är vårt mål under nästa vecka att vi ska slutföra det. Och varje skolpaket kostar 600 kronor. Och du kan vara med redan ikväll att så en säd in i detta. Nu har jag en spännande gäst med mig ikväll också och det är Kristoffer Skoglund. Varmt välkommen till våran studio. Tack så jättemycket. Så gott att ha dig här. Ja, det känns kul att vara här. Ja. Så spännande. Kristoffer, för dig, för de som inte vet vem du är och vad du gör, kan du bara kort presentera dig själv? Ja, jag jobbar som pastor i Vadstena Kristna Center i Vadstena och har gjort det sedan 2017. Så vi är en liten församling i en liten stad. Det är väl det vi kan. Jag har också såklart, du är ju egenföretagare. Ja, precis, jag är egenföretagare, men först och främst är jag make till min fantastiska hustru Elisabeth och jag har 4 söner. Så det är härligt är det, med familjen är det. Och sen är jag egenföretagare också. Så vi har en hamburgerrestaurang i Vadstena. Wow, spännande. Ja, både spännande. Pastor och smashburgermästare i Vadstena. Ja, det kan jag säga. Precis. Vi lyssnar lite grann här då till pastor Baylis Conley här innan. Ja. Som har, jag tror det är över 40 år som han har varit i tjänst. Mm. Han har grundat församling, han är författare, han är skapat tv-program. Precis. Han har gjort otroligt mycket. Ja. Men, och det är ju fantastiskt. Det är också fantastiskt att Gud vill också vara på små ställen, eller hur? Ja, verkligen. Och det är inte något att förringa. Verkligen inte. Det är jätteviktigt att det finns församlingar tillgängligt för Sverige, speciellt i den här tiden också. Att det inte får backa med församlingar utan det faktiskt får växa med församlingar, att det får utökas och
för att utbreda Guds rike. Eftersom man ser ett tilltagande av mörker i Sverige och över hela vår värld såklart. Men, så det är mörkret att vi får göra någonting åt det. Och det kan vi faktiskt. Med Guds hjälp. Vi kan göra någonting. Det kan vi. Och vi pratar om det också, att vi kan hjälpa någon människa. Vi har den här kampanjen att hjälpa de här fattiga barnen i Albanien. Och hur upplever du, är det någonting som tror du ligger på Guds hjärta att verkligen ömma för dem som inte har det så bra som vi gör? Ja, absolut. Det är ju jätteviktigt, för om Gud ser änkor, som det står om i Jakobs brev, att han ser änkor och de föräldralösa. Han ser barn, han ser till de som inte har det så bra, fattiga bland oss. Så då måste vi göra det vi kan när vi har möjlighet att göra det. Varför skulle man inte? Det är ju, om det ligger på Guds hjärta behöver det ligga på våra hjärtan att göra. Det är lika viktigt som att söka Gud en morgon innan man går till jobbet eller man läser sin bibel. Lika viktigt att ta hand om våra medmänniskor. Det måste gå hand i hand, de sakerna. Tro och handling. Precis. Och tro och handling kan man då fråga dig lite grann om. Hur började det för dig med tro och handling? Har du varit frälst hela livet? Har du trott hela livet? Eller hur började det för dig? Nej, det har jag. Jag är uppväxt i en kristen familj. Vi har varit på många sommarläger och verkligen fått, där man fått höra Guds ord och fått vara i en kristen miljö. Och vi har gått i kyrkan och så vidare. Men mitt beslut verkligen att följa Jesus tog jag när jag var 19 år. Jag hade precis tagit studenten och flyttat till Uppsala. Så år 2000, så då tog jag emot Jesus på riktigt. Blev andedöpt och döpt den veckan på Livsords ropkonferens då. Och sen efter det gick jag bibelskolan på en gång, gjorde jag. Och det var ett väldigt bra val för mig, var det. Jobba lite på sidan, men sen gå bara varje förmiddag i först ettan och sen tvåan då. Så gick vi 2 år. Första året gick jag och sen under andra året så träffade jag Elisabeth då, på bibelskolan. Vilket en bra plats att träffa den man ska att leva tillsammans med. Att träffa en livskamrat, ja precis. Det brukar vara det här klassiska att jag åker på en konferens eller går på bibelskola. Så hittar du din livskamrat. Ja. Och det stämmer till en viss del. Ja, det är en bra plats att leta på. Ja. Inte på klubben. Hur upplevde, nej precis, det är inget vi rekommenderar på det här stället att gå till klubben. Men hur upplevde du ditt liv? Alltså var det som att gå från mörker till ljus när du mötte Jesus? Ja, det var ju en predikan som tog tag i mitt hjärta så djupt. Han talade om att gå in i fängelser och människor som blev frälsta i fängelser som var liksom riktiga gangsters liksom, och såna här saker talar han om. Och det, när han talade om de sakerna så, och bjöd in till frälsning på slutet av mötet, så upplevde jag inte bara att Gud rörde mitt hjärta, utan jag upplevde att Gud ställde mig upp och drog mig fram till altaret. Mer så att han liksom i sin kärlek bara, nu är det dags, nu är det tid att följa mig. Och gensvara på det, och det vill jag ju såklart, för jag hade upplevt Gud väldigt starkt där under den veckan. Och det var i början på veckan som av konferensen där, så det var fantastiskt bra. Och det var verkligen att gå från mörker till ljus. Vi hade levt det sista året, bodde jag ensam i en liten stad och gick sista året på gymnasiet. Och det var mycket festande det året för mig. Så det var mörker verkligen som totalt vändes till ljus. Gjorde det. Så det var väldigt underbart att få möta Gud där. Bibeln brukar tala om att när man möter Jesus är det som att en slöja faller av en. Och man upplever det ibland när man ska vittna om Jesus eller man ska tala med dem som kanske ändå inte mött Jesus än. Liksom att det finns en typ av slöja där. De förstår inte. Ja. Var det lite grann så för dig också? Ja. Bara sanningen över hur rikt Guds ord är. Alltså förut att man kunde läsa Bibeln. Jag läste Bibeln i stort sett varje kväll. Jag hade Bibeln på nattduksbordet. Jag läste Bibeln dagligen liksom. Men förstod inte vad jag läste riktigt.
Men sen direkt när jag blev frälst och gick bibelskolan så öppnade Gud skrifterna för en på ett helt annat sätt. Så att man förstod att man var värdefull, man har ett liv. Gud har liksom ett hopp för en, inte bara hopp utan han har så mycket mer än ja, det som jag sökte innan helt enkelt. Jag sökte bara självtillfredsställelse i alla de sakerna som jag gjorde, spela fotboll och man gjorde allting för sig själv. Plötsligt ser man att det finns mer än att leva för mig själv. Mm. Det finns någonting som är mycket djupare och ge sitt liv till Jesus. Och det har ju förändrat hela mitt liv ända sedan år 2000 till idag. Liksom. Mm. Man är ju så långt ifrån vem man var förut när man vandrar tillsammans med Jesus. Man ser hur långt, inte bara att jag har blivit en bättre kristen, utan jag är en bättre människa. Mm. Utan man har levt och får följa honom som är världens skapare. Han som blev alltid skapad för honom, till honom. Alltså hur Gud har totalt bara förändrat ens tankeliv. Mm. Allt möjligt. Det är hur stort som helst. Ja. Men det, hur Gud har öppnat ordet för en. Och den här slöjan verkligen togs bort över hur god Gud är. Mm. Det är enormt. Var det självklart det här att bli för dig att bli pastor en dag? Att bli föreståndare för en församling och församlingsledare och hela den biten. Var det någonting som kom tidigt hos dig? Eller var det någonting som Gud började tala till dig om på vägen? Det var väl mer i början faktiskt på det året när jag blev frälst så upplevde jag att Gud talade till mig om att jag ska predika. Hur, när, var, ingen aning liksom. Men det började ju inte liksom att man blev pastor på något ställe utan jag gick bibelskolan, gjorde det jag skulle göra. Jag hjälpte till att tjäna i arbetet, jag hjälpte till som en av de många ungdomsledare som var på Livets Ord. Hade han hjälpt till i cellgruppen som vi hade då. Och där fick man ju börja undervisa lite grann. Dela Guds ord, be tillsammans, be högt inför alla. Det var inte man jättevan vid de grejerna. Men man lärde sig det och helt plötsligt började man se hur ungdomarna började ta emot Guds ord. Och hur de förvandlades framför ens ögon. Liksom man såg hur de var ena dagen till hur de var senare och vart de är idag. Hur man ser flera av dem gå med Gud starkt idag. Mm. Och det är ju så där började liksom år 2000 och sen 2002 och sen 2005 när vi flyttade vidare till Lindesberg. Sen 2008 när vi hade bönemöten i Kulla kapell. När ni, du och din far bland annat och Håkan hade så profeterade faktiskt Håkan över mig att just det här om pastorsrollen som jag inte visste om. Och det så där från den stunden 2008 då förstod jag väl kanske vad Gud ville. Ja, okej. Ja. Underbart. Ja. Vi ska få lyssna mer till Kristoffer här alldeles strax, men innan vi gör det så ska vi strax gå till en promo och om vårat Albanien-arbete och insamling som vi har börjat. Jag vill bara verkligen vara med nu. Vi kan göra skillnad. Vi kan göra något för de här barnen. Att 2024 blir ett år för dem där de får uppleva att någon i ett annat land visar kärlek till dem. Att det finns någonting mer än den vardagen som de möter varje dag. Du ser våra inbetalningsmöjligheter på skärmen. Och vi kommer gå till en promo och sen till en sång. Så jag hoppas att du är med oss nu. Gå ingenstans. Albanien. Ett av Europas fattigaste länder där barnen är de mest utsatta. Vision Sverige har fått på sitt hjärta att stödja den albanska församlingen Hope for Skåder i deras arbete med att vara både ljus och salt för människorna här. För 600 kronor per barn kan du tillsammans med Vision Sverige vara med att denna månad hjälpa 600 barn med att få en bra start på det nya skolåret.
genom att ge dem ett skolpaket innehållande skolryggsäck och ett bra par skor. Gud uppmanar oss i sitt ord att hjälpa de fattiga och vara en kanal för Guds rike in i människors liv. Låt oss tillsammans göra en insats genom att älska vår nästa och stötta dessa barn. Gud välsigne dig. Välkomna tillbaka allesammans. Vi sitter här och har Sverige live. Och jag skulle vilja tacka er som har gett under dagen här in till våran insamlingskampanj för Albanien. Och tacka Barbro som har gett 600 kronor. Inga-Maj har gett 600 kronor. Nils-Göran har gett 600 kronor. Asta har gett 1200 kronor. Och Gunnel har gett 600 kronor och Anna-Lisa har gett 500 kronor. Gud välsigne er rikligen och tack för att ni är med. Och är med och gör skillnad för de här barnen i Albanien. Och vi fortsätter under kvällen att pålysa om Albanien och hur många paket som kommer in. Och jag vill också påminna om att nästa vecka så har vi alltså församlingen Hope for Skåder med pastor och team här på besök under hela veckan. Så missa inte det under nästa vecka. Men nu har jag Kristoffer Skoglund och vi sitter här och samtalar. Hur du fick möta Jesus och hur du upplevde att Gud kallade dig också till att bli pastor. Och nu är du pastor och du föreständer i Vadstena Kristna Center. Och då kan man undra lite grann, hur har du märkt någon skillnad i kristenheten eller det andliga klimatet under den tiden som du har varit pastor? Ja, det kan man väl säga att man får känna på ganska rejält. Jag tycker det andliga klimatet har ju svalnat ganska mycket inom kristenheten tyvärr. Det andliga livet med vandringen med Jesus. Jag försöker inte hoppa på människor utan mer att man lyfter upp de sanningar som Guds ord säger så att vi kan leva ett segerrikt liv med honom. Vi kan göra det vi ska för honom. Så det andliga klimatet, det har väl svalnat känns det som. Men det, man ser hopp för Sverige på platser där Gud kommer och besöker människor. Och hur Gud rör vid människor. Det är bara ett vittnesbörd från Vadstena häromdagen. När en av mina nära vänner som jag känner i Vadstena som fick uppleva att Gud talade till honom och åka och tvätta bilen. Bara en sån här grej, men Gud gör ju sånt. Han gör ju det. Precis, gå och tvätta bilen. Han åkte iväg, han sa jag planerar väldigt mycket och jag hade inte planerat in det för vi skulle ju snart på bönemöte och sådär. Och så åkte han iväg dit så fick han träffa en man där som kom fram och började prata med honom. Och behövde bara prata. Och de fick en härlig konversation bara om Jesus. Han fick det slutade med att han fick dela sitt vittnesbörd med honom. Det slutade dock inte bara där utan att han även fick be för honom. Och han kunde bjuda in honom till församlingens möte på söndag. Och han kom tillbaka och var så glad att få berätta det här. Liksom, att Gud gör saker. Att han skickar en till platser. Att Gud faktiskt, om vi lyssnar, så finns det en möjlighet för Sverige också att bli frälst. Mm. Att det händer saker. Om vi lyssnar. Om vi lyssnar. Mm. Alltså vi har ju lite tema här, du och jag, den här kvällen. Just väckelse. Mm. Och det är väl lite grann det som du nämner här som är en av liksom grundförutsättningarna, grundstenarna för väckelse. Ja. Att vara lyhörd inför Gud. Ja, det tycker jag verkligen. Om man läser Guds ord från något som är återkommande från Abraham, Isak, Jakob till Mose och fram till Jesus och det Jesus sa. Om man tittar vad Gud verkligen, något som är bestående, någonting som Gud sa och gjorde då, det var att om du idag hör min röst och följer mig. Det är det som vi ska göra. Höra hans röst och följa honom. Ha en relation, en levande relation med Jesus varje dag. Ständigt. Inte ibland när jag känner för det, inte när jag har problem.
utan att vi faktiskt strävar efter att söka hans ansikte, att vi lägger ner tid. Vi väljer att förneka oss själva och gå till korset, gå till Jesus varje dag. Vi väljer att lägga bort oss själva för att ta tid med honom och växa och lära känna hans röst ännu mera. Det är någonting som jag tror är väldigt, väldigt viktigt för den här tiden att komma tillbaka till. Och det upplever i alla fall jag, och jag tror många håller med om det, att man hör kanske predikanter säga, jag hör den helige ande säga, men jag själv hör inte Guds röst. Varför hör vi inte Guds röst längre själva i vårt eget privatliv? Är det lite grann att man lägger över det ansvaret just kanske på pastorn, på församlingen eller på den estraden som finns där? Ja. Och man kommer aldrig till den punkten att förstå och få uppenbarelse om att det handlar om en relation på individnivå. Precis. Jag tror också att det kan vara så. Att man har lagt det på pastorn att han ska höra från Gud, och sen så går vi bara och gör det. Det är en del i det. Att pastorn leder församlingen. Det är ju inget konstigt med det. Men det som du och jag behöver, det är ju att lyssna och lära känna hans röst. För Jesus säger själv, mina får, de hör min röst. De känner min röst. Och jag känner dem. Och de följer mig. Den relationen får man ju aldrig tappa någonsin. Aldrig tappa den här att man är förälskad i Jesus. Att det är han som har gjort det. Och allting kommer tillbaka till honom. Vi vill inte ha väckelse för att människor bara ska bli frälsta. Eller för att vi ska få synas och se tecken under och mirakler. Utan för att Jesus ska få bli synlig här. Att allting får komma tillbaka till honom. Det tror jag är kärnan i det vi ska göra. Det är att se Jesus, se på honom, följa honom. Det är så att människor också kan få lära känna honom genom oss. Att vi får bli Kristuslika. Och det är ju, bönen är ju ett medel till det. Predikan är ett medel till det. Leva för Jesus och förneka sig själv och låta den helige ande förvandla ens hjärta. Förvandla ens liv. Det gör ju att vi blir mer och mer lik Jesus. Det går inte på en sekund. Det är ingen fast food restaurang liksom. Utan Guds, jag tyckte det var så bra det Bayless sa precis innan. Med just församlingen. Att man, om den lokala församlingen. Jag tror ibland så är vi konferenskristna bara. Vi söker efter, det är någon happening där borta. Fast det ska hända hos dig. Söndag efter söndag ska vi komma samman som Guds folk kring Jesus. Få uppleva hans närvaro. Få söka Guds rike tillsammans. Det är ju nyckeln. Det är ju källan. Det är ju där Jesus. Det är inte allt jag kan göra bara för honom, utan det är han. Det är han det handlar om. Det tror jag i alla fall är väldigt viktigt. Ja, men du beskriver så mycket det här med Marta och Maria till exempel. Man vill göra så mycket och på något sätt ibland så förlorar man sig själv. Eller man tappar relationen, man missar det som är viktigt. Det som Maria förstod i sammanhanget liksom då, va? Att hon satt vid Jesu fötter och lärde känna honom. Och det finns ett annat bibel som säger att evigt liv är att känna mig, att känna Jesus, att känna Kristus. Det är ju som du säger, det evigt liv att känna honom. Och lära känna honom, vad gör vi för det? Vad gör vi för att lära känna honom? Är jag villig att spendera den tiden med honom? Utan massa tv, utan massa musik, utan massa apparater kring mig. Utan bara få vara med honom. Att han får vara den viktiga punkten. Att man får söka hans hjärta. Där, vad vill du Gud? Vem är du? Visa mer av dig själv för mig. Att jag får lära känna dig mer. För han har ju det för oss. Så han är centrum där. Som Maria där, som valde den goda delen. Jesus sa ju det själv. Ja, precis. Hon har valt det som är rätt. Ja, liksom. Den tonfiskmackan kanske inte var det fel, helt fel, men det var inte det viktigaste. Var det inte. Liksom. Ja.
Vi ska gå till en sång igen här och vi är så tacksamma att du är med oss den här kvällen och lyssna till våra gäster som vill dela vad Gud har lagt på deras hjärtan. Gud, han älskar dig. Han har en plan för ditt liv och den planen är för honom att visa sig för dig men också för att du ska lära känna honom. Det eviga livet handlar om att känna Jesus Kristus. Vi kommer gå till en sång nu så vi är strax tillbaka igen. Ja, Kristoffer, det är så gott att sitta med dig här och samtala om världens bästa person, nämligen Jesus Kristus. Precis. Och vår längtan efter väckelse i våra egna liv men också i vårt land. Ja. Och du hade någonting som du ville dela med oss här. Ja, jag bara tänker på några väckelser som har gått genom historien som man hör mycket om. Det är ju väckelsen i Wales, Evan Roberts, det är William Seymour, det är liksom Azusa Street. Säkert många andra väckelser som man kommer till minne som har hänt under ens livstid där Gud kom starkt i församlingar. Men den sista väckelsen som ska komma, att det är någonting som kommer att och sen vara bestående. Att det inte liksom kommer upp som en liksom raketa ner som en pannkaka direkt, utan att faktiskt att vi tar evangelium och lever tillsammans med Jesus på riktigt och får se en väckelse som är bestående. Den väckelsen där människor sprider evangelium hela tiden och inte slutar med det. Och inte tappar den här innerliga relationen med Jesus. För det är där allting börjar. Han är källan. Han är inte bara en källa, utan han är den enda källan till allt det här. Det finns ingen annan källa än det. Och vad som kännetecknar de här väckelserna, det är inte bara att olika bra predikanter eller hur duktiga de var, utan det var människor. För Gud kommer ju inte över verksamheter på det sättet. Om jag startar en bra verksamhet så kommer Guds ande över den. Så funkar det inte, utan det står att Guds ögon överför hela jorden för att han ser efter någon som med sitt hjärta ger sig hän åt honom. Inte en verksamhet, det är inte levande, det är bara något vi gör. Och ett medel som är bra. Men det är människor som Gud använder. Män och kvinnor som är överlåtna. Barn, ungdomar, alla möjliga som är villiga att bara ge sig själva till Jesus helt och fullt. Och det är de han använder. Och till att sprida evangelium. Och så man tänker på de olika väckelserna, Toronto, Pensacola. Man tänker på olika saker som Gud har gjort. Om man läser till exempel Hesekiel 22 och vers 30. Så talar de om att Gud sökte efter någon som skulle ställa sig i gapet för landet. Och han säger, jag hittade ingen. Jag hittade ingen som skulle ställa sig som en mur. Och i gapet för landet. Så vi i den här tiden, att man är så självcentrerad. Så länge jag får mitt så är jag nöjd. Så länge jag har det bra så är jag nöjd. Så länge min familj har allt så är jag nöjd. Men vi kan inte gå dit. Utan vi behöver gå hela vägen och lägga ner oss själva för att se. Bara som det här med Albanien och de barnen, att kunna hjälpa dem. Det är ju att se förbi sig själv, att så in i Guds rike, att så in i deras liv. Det är ju sånt som vi kommer få möta i himlen. Mm. Ett barn kommer från Albanien, kommer fram till dig i himlen och säger tack för att du gav en gåva så jag kunde möta Jesus. Mm. Det är ju allt vi är här för. För att människor ska få lära känna våran kung, våran herre, våran mästare, han som vi följer. Och jag bara skrev ner här. Det är svårt att ställa sig i gapet för någon när man bara ser till sig själv. Mm. Det är svårt att ställa sig i vägen för någon, för som Jesus klev in i allas ställe. I vårat ställe. Fast vi var fast i synd och skuld och allting så ställde han sig där. Han var villig och han kallar oss till att följa honom. Mm. Att ställa sig i gapet för de människor faktiskt som behöver möta Gud. Amen. Och det är ju att ge sig själv. Det är allt jag kan göra. Jag kan bara ge mig själv. Jag har inga talanger. Det spelar ingen roll hur duktig jag är på alla möjliga saker. Det är sånt som Gud kan använda, absolut. Och Gud har gett dig gåvor och allting. Men först och främst är vårt vilja hjärta att följa honom. Mm. Det är ju det viktigaste vi har.
Och vi lever ju inte bara i tro, eller vi lever här i tro, säger Guds ord. Vi lever inte bara i att ja, men vi hoppas att Jesus ska möta några människor när jag vittnar. Nej, jag ber i tro att Gud ska möta dem som jag talar med. Så att de får uppleva vem Jesus är. Det är inte bara något jag går runt och hoppas ju. Utan det är ju någonting jag faktiskt tror på. En förväntan på kraften i Guds ord. Det är en förväntan på evangeliet. Precis. Som har en kraft till förändring. Ja, och du och jag är ju bärare genom den helige ande. Så är vi ju bärare av den kraften. Den dynamisk kraften att den helige ande kommer över oss med kraft att gå ut och vittna. Och när människor är i nöd, du möter människor som kanske är i bundenhet av alkohol, droger och så vidare, av demoner, allt möjligt, sjukdomar, så har du och jag fått auktoriteten av Jesus själv som hans barn att kasta ut demoner, bota de sjuka, göra de spetälska rena och resa upp de döda. Det är det vi ska göra, predika evangelium. Det är evangelium, det är befrielse för människor. Det är sån kraft i det. Och de här människorna som jag bara nämnde, Evan Roberts och William Seymour, de hade verkligen lagt ner sina liv. Och det finns ju många andra. Och många andra kvinnor. Amy Semple McPherson. Alltså, och säkert många svenska, både män och kvinnor, som har gett sig själva för Gud. Och man har sett vad Gud kan göra. Det är det viktigaste vi har. Ska jag läsa en del? Absolut, okay? Varsågod. Det är från en bok som heter Bönetjänsten, som E.M. Bounds har skrivit. Och det handlar om andligt ledarskap, men det handlar också om att du och jag, vi ska inte stanna i våran tillväxt, utan vi ska faktiskt växa upp till andlig mognad och leda människor till Jesus. Och då står det så här ifrån en del i den här boken om David Brainerd. När jag återvände hem efter en meditation, han hade period av fasta och meditation i avskildhet. Så sa han, tillbringade flera timmar i bön varje dag. Han skriver, när jag återvände hem så hänger jag mig åt bön, meditation och fasta. Då längtar min själ efter att tuktas, förneka och ödmjuka sig själv och avskiljas från den här världen. Jag har inget med världen att göra förutom att verka i den för Gud. Jag vill inte för ett ögonblick leva för det som världen kan erbjuda. Det var den här bönen som gav hans liv och tjänst en sån kraft. Att verka där han var bland indianer och han såg hur de vände om från att vara liksom vidskepliga hedningar till levande kristna. Mm. Efterfölja av Jesus, där de började inte bara tillämpa yttre liksom uttryckssätt. De började med det, står det, som familjeandakter, de helga vilodagen, de rensar bort liksom omoral och så vidare ur sina liv. Men det står att deras invärtes människa växte till och blev stark på grund av vem? Jesus Kristus. Mm. Det är livet från honom. Det är bara han som kan förvandla den. Invärtes. Du har pratat om det i bilen när vi åkte hit. Det är inre livet med Jesus. Det är ju nyckeln till allting. Ja, men det är just det. Vi pratade om din frälsningsupplevelse och så här i början av programmet. Och det är ju så för alla människor som blir på nytt födda. Mm. På riktigt. Att man tar emot Jesus. Man omvänder sig från det gamla. Exakt. Att då sker miraklet. Att den helige ande kommer och skapar ett nytt hjärta. Mm. I våra liv. Och vi får liksom naturligt, utifrån det här nya hjärtat, så får vi naturligt en längtan efter Jesus. Vi får en längtan efter att, ja, men det är han som är nummer ett, det är inte jag. Och att Jesus säger, bli min efterföljare. Ja, men jag får den längtan att bli hans efterföljare. Att likt honom lägga ner sitt liv. Mm. Likt honom lägger jag också ner mitt liv. Mm. Och vill lära känna honom. Jag ger honom mitt liv, för han gav sitt liv först. Och det blir liksom inte det här krystade, eller att det blir ett jobbigt krav, utan det blir en längtan att göra det. Det blir en vilja att göra det som är liksom bara finns där. Den är naturlig bara därför att han har skapat i mig ett nytt hjärta. Mm. Och jag har en sån kärlek till honom så att jag vill göra detta. Precis. Ja. Och livet handlar inte längre om mig, utan livet handlar om honom. Mm. Och jag tycker du berörde en väldigt viktig sak, för att också att
är inte längre min vilja, utan hans vilja. Mm. Att vi verkligen stannar upp och frågar Gud, du som pastor eller du i ditt privatliv och i din relation med Jesus, att du frågar Gud, vad vill du med mitt liv? Precis. Precis. Och jag tror att många har inte kommit till den punkten i sina liv än, utan att man ber Gud om, Gud, jag vill det här. Mm. Kan inte du välsigna mig så att jag blir det här, eller att jag får det här, eller att jag vill att det ska ske på det här sättet. Mm. Men att man måste liksom vända om där och säga, nej, det handlar inte om mig, utan det handlar om dig, Gud. Och vad vill du med mitt liv? Mm. Hur vill du att jag ska göra med den här saken? Mm. Vem vill du att jag ska gifta mig med? Vad vill du att jag ska göra med mitt liv? Alltså det, den frågan. Ja, precis. Att man får tag i Guds hjärta för sitt liv. För det är då hans vilja får ske i mitt liv. Och det tar tid. Det tar en strävan efter det. Att Gud, jag söker dig för mitt liv. Jag söker inte dig bara för att få allting. Utan jag söker dig för att du är Gud. För att du är himmel och jordens skapare. Och jag följer dig med mitt liv. Jag lägger allting till dig. Jag älskar dig. Men också då i det här så kommer man ju också hitta sig själv. Mm. Du kommer hitta vem du är. Och det är så många som är helt förvirrade idag. Och har tappat all kännedom om vem de är. Varför det liksom... Så många ungdomar mår så dåligt i vårt samhälle idag. Varför är det så mycket... jag behöver inte säga mer än olympiska spelens invigning. Ja. Bara där ser man förvirringen. Att man hittar inte sig själv. Och du kommer aldrig hitta dig själv i någonting annat än Jesus. Det är bara hos honom som du kommer komma hem. Mm. Och det är det vi behöver, komma hem. Vi behöver komma till han som är skaparen av himmel och jord. Och så, inte tillbe skapelsen som vi gör. Miljöpolitik, alla möjliga olika saker. Vi vill ha en perfekt värld. Och vi gör det. Ja, men då kommer vi uppnå allting. Och vi kommer leva för evigt. Och det kommer vi, nej, det kommer vi aldrig göra. Du kommer leva för evigt för att du känner Jesus. Mm. Och det är han vi kommer tillbaka till hela tiden. Det är ju nyckeln i allt. Att söka honom först. Så bara en del till här i den här. Det står hans liv, Jonathan Edwards säger om hans liv, Brainers liv här. Hans liv visar på vägen till framgång i det kristna arbetet. Han gick in i arbetet med samma allvar som en idrottsman som satsar allt för att vinna de stora mästerskapen. Hur arbetar han då? Han var så uppfylld av kärlek till Kristus och till människor. Han var alltid brinnande i bön dag och natt. Han brottades med Gud i avskildhet till dess att Kristus hade tagit gestalt i det människors hjärtan han var sänd till. Så som en sann efterföljare till Jakob höll han ut i kampen ända till solen gick upp. Och den här inställningen att få det här hjärtat, då tänker man, det här, jag kommer aldrig nå dit. Jag kan ju aldrig be så här mycket, jag kan aldrig göra de sakerna. Jag kan aldrig uppnå det han uppnådde, fast vi ska inte uppnå det han uppnådde. Du har ett eget liv med Gud, som där du ska söka honom, där du ska lyssna efter hans röst. Om det är att du jobbar som bilmekaniker, eller om du jobbar som predikant, eller läkare, eller städare, det har ingen betydelse. Mm. I alla de sakerna, du kanske är den nya uppfinnaren av en ny städmaskin, det har jag ingen aning om. Mm. För att du lyssnade på hans röst. Och på det välsignade hela Guds rike. Det är, alltså, vi vet inte vad Gud kan göra när vi bara lägger våra hjärtan till honom och ger honom de här sakerna. Så att man, det är så, han var alltid brinnande i bön dag och natt. Och då tänker man så här, jag kan ibland tänka så att man får nästan fördöma sig själv och tänker, jag uppnår ju inte det här. Det här går ju inte att leva med. Jag är ju liksom hustru och 4 barn och ett företag och en församling att ta hand om. Hur ska jag hinna med det? Men om vi inte hinner med att ta tid med Jesus, då är det något som är off. Det är något som är fel. Mm. Det är fel prioriteringar. Och vi behöver komma tillbaka till det här. Att förneka sig själv. Välja att ta tid. Lägga bort det som är strunt. Och det är ju
en allvarlig självförnekelse. Mm. Att förneka sig själv, tid med telefonen, tid på Facebook, tid på Insta Reels, tid på alla TikTok, tid från alla de sakerna som man tänker så här, men jag har inte suttit så länge. Och så får man en notis. Den här, förra veckan använde du telefonen så här mycket på Facebook. Okej, det vill jag inte ens säga i tv. Liksom, nej men inte just jag, utan jag tänker bara rent generellt. Ja. Mm. Att man vill inte berätta det för någon. För min tid, så står det så här, bibelappen användes en halvtimme. Facebook användes 15 timmar. Mm. Det är något som är fel. Mm. Det är att någonting drar hela tiden. Och ibland undrar man, hur kan jag nå det här? Det gör du aldrig för att du har fokuserat på något annat. Mm. Därför failar vi hela tiden. Vi blandar vår, att vi vill ha väckelse ena dagen. Men andra dagen så håller vi på med oss själva. Och ska själv förverkliga oss själva. Och då, det går inte. Något måste bort. Mm. Annars går det inte. Det är bara så. Något ska bort, vem ska bort? Ja, precis. Det är något som är fel här. Liksom. Det är något som jag behöver ändra på. Mm, mm. Och det, inte ändra på allt samtidigt, men ändra på en sak i taget. Mm. Det här tog för mycket tid. Bra, då tar vi bort det ur mitt schema. Börja det är som att man tror att man förlorar något, men man gör ju inte det. Utan man vinner ju allt. Exakt. Det här var bra sagt. Och det är det här som man behöver liksom vakna upp till. Mm, precis. Och få det levande i sitt liv. Ja. Det är mycket spännande och givande att prata med broder Kristoffer här. Och vi kommer fortsätta göra det alldeles strax. Men innan vi går till nästa sång så vill jag bara påminna om att vi samlar in skolpaket till 600 barn som du och jag kan vara med och välsigna. Och vara Jesu händer på jorden här idag. Och vara en kanal ifrån himlen. Tänk att få vara det. Mm. Att vara en kanal ifrån himlen in i någon annan människas liv. Vilket värde har inte det? Det går ju inte ens att mäta det värdet. Men du och jag kan få vara det tillsammans med församlingen Hope for Skåder i norra Albanien. Och du har möjligheten ikväll att så en säd in i ett barns liv nere i Albanien för 600 kronor till ett skolpaket så att de får det de behöver för att börja skolan och ha en bra skolgång. Vi kommer gå till en promo här nu och sen till en sång. Under den här promon och sången så har du möjlighet att så en säd. Och du ser swishnummer och plusgiro och även callcenternummer om du vill ringa och ställa frågor på skärmen där. Så tack för att du ville vara med. Nu går vi till en promo och en sång. Albanien. Ett av Europas fattigaste länder där barnen är de mest utsatta. Vision Sverige har fått på sitt hjärta att stödja den albanska församlingen Hope for Skåder i deras arbete med att vara både ljus och salt för människorna här. För 600 kronor per barn kan du tillsammans med Vision Sverige vara med att denna månad hjälpa 600 barn med att få en bra start på det nya skolåret. Genom att ge dem ett skolpaket innehållande skolryggsäck och ett bra par skor. Gud uppmanar oss i sitt ord att hjälpa de fattiga och vara en kanal för Guds rike in i människors liv. Låt oss tillsammans göra en insats genom att älska vår nästa och stötta dessa barn. Gud välsigne dig. Tack för din givna gåva och tack för att du är med oss den här kvällen. Och jag sitter och samtalar med Kristoffer Skoglund om vad som kan väcka oss. Att vi längtar alla efter att bli väckta inombords och kunna vara med och förmedla Jesus till vårt land och till vår omgivning. Och jag sitter här med Kristoffer och du har ett ord tror jag du vill dela med oss här. Ja, precis. Det står från Andra Mosebok, två stycken ord. Ett från Andra Mosebok 19, där står ifrån vers 5. Om ni nu hör min röst och håller mitt förbund ska ni av alla folk vara min dyrbara egendom. För hela jorden är min. Ni ska för mig vara ett rike av präster och ett heligt folk. Detta var du ska tala till Israels barn. Och eftersom vi är en del av Israel inympade i olivträdet så är vi också en del
av det här. När Gud säger att du ska vara min dyrbara egendom. Och om vi hör hans röst och håller hans förbund. Så Jesus skärper ju också det här och säger att om ni är mina får. Och ni hör min röst. Och ni följer mig. Det är ju så fantastiskt. Och sen så ett ord till från Jeremia. Det är samma ord här faktiskt. Att Jeremia påminner Israels folk i kapitel 7 i Jeremia. Så står det från vers. Nu ska vi se. Vers 7 och vers 23. Så står det så här. Det bud jag gav dem var detta. Lyssna till min röst. Så ska jag vara era Gud och ni ska vara mitt folk. Vandra helt på den väg jag befaller er, så ska det gå väl för er. Men de ville inte höra eller lyssna till mig, utan följde sina egna tankar, sitt onda hårda hjärta, och de vände ryggen till mig och inte ansiktet. Kapitel 7 i Jeremia 23 och 24. Och när det talar om det här, så är det, vad Gud lyfter upp så här, lyssna till min röst. Mm. Det är det han vill, för att ni är mitt dyrbara egendom. Ni är min, ni är mina, ni är avskilda från den här världen. Så vi ska inte leva av den här världen, men vi är i den här världen. Men vi lever inte av den här världen, utan lever av honom. Från allt, för Guds ord utgår från honom, och vi äter av Guds ord och får liv till oss. Vi söker inte det livet någon annanstans. Men det vi söker efter är människor som också behöver få möta den här guden som vi känner. Mm. Som vi lever tillsammans med. Det är ju det vi vill se. Och de här orden talar ju så starkt om det. Att det finns människor som inte vill höra. För att man vill inte lyssna på grund av sitt onda och hårda hjärta. Mm. Hur blir ett hjärta hårt? Det här talar ju om Guds folk. Det talar inte om en människa som inte känner Gud. Utan det talar ju om en sann och en falsk gudsdyrkan. Det är överskriften på hela kapitlet. Mm. Så när vi kommer till det så är det ju att vi kristna, vi troende som ska följa Herren, har blivit hårda i hjärtat. Det blir man ju inte över en natt. Utan det är någonting som är pågående, upprepade saker jag gör så mitt hjärta blir hårt och kallt. Det känns som att man har liksom tappat, att ett hjärta blir hårt, det är om man går till en relation, man har tappat intimiteten. Ja. Man har tappat den här närheten så att säga. Och när jag hör det här bibelordet som du läser, så känns det som att det är Gud som kallar oss tillbaka till en intimitet. Precis. Med honom. För det är endast där vi kan få uppleva vem han är. Lära känna honom. Förstå hans vilja. Ha den här kommunikationen. Mm. Och ofta om man ser på relationer som bryts och går isär. Så är det en brist på intimitet. Precis. Att man har liksom, saker har kommit i vägen. Och jobbet har blivit för mycket. Eller allting med barnen har tagit över handen. Mm. Och en man och en kvinna kanske har missat den här närheten. Liksom då, va? Det är en kallelse, ett rop ifrån Herren. Mm. Att vakna. Mm. Jag vill väcka er tillbaka till en intimitet med mig. Och det underbara är att han har gjort det möjligt. Ja. Precis. Han har offrat sig själv, han har offrat sin son och betalat priset för att vi ska kunna ha den här intimiteten med en himmelsk Gud som har skapat himmel och jord. Ja. Det är ju helt mindblowing som det heter på eller upplever du själv. Ja, men det är precis det är. Och det är den att man kommer tillbaka till det här där Gud har älskat oss så mycket och tagit oss ut ur det här gamla livet som höll oss tillbaka, som höll oss bundna, så att man kan sen gå tillbaka och hjälpa andra ut ur det här livet som håller dem tillbaka. Och den är intimiteten, alltså den är crucial, alltså den är nyckeln till liksom hela livet med Gud. Mm. För det är utifrån där som vi tjänar honom. Det är inte utifrån att jag bara, men jag fick en kallelse så nu går jag på något seminarium eller jag går på och läser till teolog eller någonting. Utan det är någonting som är fött ifrån Gud i mitt hjärta. Mm. Att jag ska göra de här sakerna. Mm. Det är inte bara en huvud
kallelse, liksom något intellektuellt som jag hittar på, utan det är någonting som faktiskt är i hjärtat, på riktigt, i en ande, där Guds ande har kopplat med oss och levande gjort oss på riktigt. Mm. Det är inget fake, utan det är något som är på riktigt. Mm. Något verkligt. Att Gud finns. Att han har gjort det möjligt genom Jesus Kristus. Han har gjort det möjligt även fast man kanske sitter hemma nu och känner fördömelse eller någonting. Så behöver man inte göra det, utan man kan faktiskt uppleva den här Guds kärlek. Att jag kallar dig tillbaka, jag kallar dig jag kallar dig vid namn. Mm. Han kastar inte ut dig för att du gjorde fel. Det skulle vi ju aldrig göra med våra egna barn, jag kastar ut dig. Utan vi drar ju dem till oss och pratar med dem. Vi fostrar dem, precis som Gud gör. Och han gör på samma sätt. Att han tar in oss på samma sätt. När vi ber om förlåtelse så är vi förlåtna. Och det finns att man kan komma tillbaka genom Jesu blod. Mm. Att det finns en väg tillbaka. Om jag har tappat den första kärleken till honom, så kan det faktiskt vinna tillbaka. Att jag kan komma tillbaka och komma rätt med mitt liv. Det är det vi behöver. Hans nåd. Verkligen. Det är ju bara av nåd som vi är frälsta liksom. Vi är frälsta av nåd, men vi också vandrar i kristna livet i hans nåd. Mm. Och du berör en så också viktig grej, det här med hjärtat. Att ibland så sker det väldigt mycket i vårat sinne, i våran tanke. Det är väldigt mycket intellektuellt. Jo, men jag tror, men det är liksom här uppe på något sätt. Mm. Och man kan gå tillbaka och tänka på Bibelns tid med fariseerna. De var teologer och de studerade Bibeln och de kunde väldigt mycket om seder och lagen och hela den här biten. Men ändå så hade de missat någonting. De kände inte igen. De kände, nu har vi pratat om att känna. Man kände inte Gud. Man kände inte igen honom när han kom. Precis. Och det är ju känna, det är det ordet. Det är ju det, känna, precis. Intimitet. Ja. Och du kan inte ha intimitet med ditt intellekt på det sättet, utan du måste ha ditt hjärta. Mm. Och det som Bibeln säger, med ditt hjärtas tro och din muns bekännelse, precis, så blir du frälst. Ja. Och det som har börjat i hjärtat, det måste ju stanna i hjärtat för att förbli. Ja, det är helt sant. Det står ju i Hebreerbrevet 4, talar ju om det, att Israels folk hade inte mixat sin tro med, om jag ska se om jag bara kan hitta det lite fort, om det är okej att göra det. Det är helt okej. Där det står om just den här delen, att vi behöver faktiskt blanda våran tro med Guds ord. Att tro på det han har gjort. Ska vi se här. Evangeliet har förkunnats för oss i kapitel 4 i Hebreerbrevet och vers 2. Evangeliet har förkunnats för oss liksom för dem. Men de hade ingen nytta av ordet de hörde, eftersom det inte smälte samman i tro med dem som lyssnade. Och det är där som vi behöver tro på Guds ord. Mm. Tror vi idag på Guds ord? Tror vi att det finns en väg ut ur det här eländet jag är i? Tro på att Gud vill sätta dig fri. Och lösgöra dig från det som binder dig av frimodighet. Liksom att, eller av fruktan, så att du kan få vandra i frimodighet. Mm. Så är det inte så att det är liksom, istället för fruktan så har vi tro? Alltså de funkar inte på samma plats. Liksom. Alltså, de kan inte existera samtidigt. Nej. Antingen så har du fruktan eller också så har du tro. Ja. Och för mig är tro vila. Det är förtröstan på på Guds ord, att han är den han säger att han är, att han gör och kommer att göra det han säger att han ska göra i sitt ord. Och jag vilar i det. Mm. Och när jag står i tro för vissa saker, till exempel vänner eller familj som kanske inte lärt känna Gud än, och man vill inte känna fruktan för dem. Utan jag får ett ord som säger, ja men alla dina barn ska bli Herrens lärjungar och ha stor frid. Amen. Ja, men då tar, det är ett ord från Gud, då tar jag det ordet. Precis. Och sen så vilar jag det. Oavsett vad jag ser med mina lekamliga ögon pågår i den människans liv eller den situationen eller här, eller här borta att det pågår så där. Så väljer jag, nej men jag ska inte frukta i det här.
Jag är angelägen om att det ska gå väl för den här personen. Precis. Men jag fruktar inte för den här personen. Utan jag vilar i det ordet som jag fått ifrån Gud. Precis. Det är ett ord som Gud har talat till dig. Precis. Specifikt. Inte något som bara lösryckt och sen tog det. Utan det är något som Gud talar till dig. Det här ordet är till dig. Mm. Ett manna från himlen som är levande gjort för dig. Mm. Som när Jesus säger till Petrus, kom. Att han vandrar på det ordet. Inte att jag, nu ska jag gå hem och gå på Vättern. Utan om det skulle vara så får Gud göra så. Men, ja. men att jag tror på vad Guds ord säger. Att när han talar om din familj. När han talar om att i sitt ord att han älskar. Att Jesus dog för alla. Att öppna vägen för alla människor. Ska kunna få vända om till honom. Och Gud väntar och tålamod. Vi har inte det tålamodet ibland. Så vi väljer att sluta tro. Men vi behöver hålla fast vid den tro och det Gud sa. Om att din make, din hustru, dina söner och döttrar. Det du trodde på förut. Så att de skulle bli frälsta men du har inte sett det som du sa. Mm. Att sök i Guds ord vad Gud talar till dig nu. Vilket ord talar han till dig? Han kommer tala liv. Han kommer tala hopp. Och tro in i dig. Det är det Gud gör hela tiden. Mm. Att han vill tala tro in i oss. Mm. Så för, och det är det som går i ett med väckelsen. Att vi tror på att Gud kan förändra så mörkret som vi ser. Att han kan faktiskt att hans rike kan utbredas. Mm. Genom bön, genom fasta, genom att vi går ut och evangeliserar. Genom att vi vinner människor för Jesus. Att du går ut och gör någonting för Jesus. Mm. Det är ju helt... Alltså, vi behöver tro på de orden. Absolut. Så vi behöver tro på Guds ord. Ett annat ord som kommer till med det ord som säger förbli i mig, för utan mig kan inte göra någonting. Ja. Och ibland så tror jag att vi behöver verkligen påminnas om det. Mm. Han kallar oss till en intimitet med honom. Där vi förblir i honom. Mm. Att vi inte helt plötsligt börjar komma med våra mänskliga idéer och tankar på hur saker ska gå till. Och så blir det inte som vi har tänkt. För att ja, vi har visst missat Jesus på vägen här. Vi har inte förblivit i det ordet som han sa. Vi har inte vilat på det ordet som han har gett. Ja. Vi har inte frågat vad hans vilja är. Eller på vilket sätt vi ska nå ut de här människorna. Utan vi har liksom bara kört på. Ja. Men Jesus säger, förbli i mig, för utan mig kan ni ingenting göra. Utan mig kan inte bli den frukten som har evigt liv, liksom, eller en evig frukt. Ja. Mm. Jag tänker på det här med bön är så viktig i väckelsen. Eftersom det är det som det handlar om. Bönen är ju samtalet med Gud, intimiteten med Gud. Det är det bönen är. Det är inte bara, jag nu går in och ber i tro för de här sakerna. Det är en del av bön. Mm. Och det är... Att det finns många olika sorters bön. Men den intimiteten du har med Gud och den bönen. Det är en sak. Men sen finns det den här bönen som till exempel när i Apostlagärningarna. När de ber för när Petrus är i fängelset. Och när han kommer hem till dem och de tror att det är ett spöke. Liksom, utanför dörren typ. Och så den bönen som du talar om det är att den sträcker sig ut. Alltså att den arm är utsträckt helt. Den gör någonting. Du sträcker dig så långt du kan för att den här människan. Och du gör det du kan i bön. Mm. Så långt du kan. Att du ber med hela ditt hjärta. Du kan ge hela ditt hjärta till vad du vill. Det kan man göra. Ja. Man kan ge med hela mitt hjärta till en bil. Till en hobby. Till allt möjligt egentligen. Eller så kan vi ge den till Gud. Mm. Och han kan ta ditt hjärta. Och... Injuta den helige andes kärlek i dig. Mm. Att Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan genom den helige ande. Så att när vi sträcker oss ut till människor. Det är inte bara för att den här människan ska bli frälst. För då får jag många likes. Mm. När jag berättar det här vittnesbördet. Nej. Du sträcker dig ut. Och sträcker ut dig hela din själ. För att den här människan behöver Jesus. Och ditt hjärta är inte bara för att du ska synas. Utan för att Jesus ska få tag i den. Och den här människan behöver möta Jesus. Att du brinner. Du liksom, vad ska man säga, pour out your soul. Liksom du tömmer ut. Ja, tömmer ut. Ja, din själ, ditt hjärta för den här personen. Mm. Och sträcker dig verkligen mot att du vill se en förändring i dens liv. För att ditt
din vilja är kopplad med Guds vilja och hans hjärta. Mm. Och du låter hans vilja ske. Och det, han använder dig för att be för den personen. Dit måste vi komma. Mm. Om vi ska se någon förändring. Absolut. Också du pratar om likes. Det, ibland kanske många tror att ju mer likes jag får desto andligare är detta. Eller då måste det vara rätt. Men det, så, man kan inte bedöma det så. Bara för att något får mycket likes på Facebook. Att det är så det är. Liksom, utan, vi börjar faktiskt runda av lite grann snart här våra kväll från Göteborg. Och vi kommer gå till en kort sång. Och så är vi strax tillbaka igen. Då vi ska be, Kristoffer och jag, för vårt land, för att vi troende ska få vakna och liksom ta Guds inbjudan på allvar när han säger kom tillbaka, kom in i en intimitet med mig för att jag älskar dig och jag vill att du ska lära känna mig för att i mig så finns livet, i mig så är evigt liv. Vi går till den här sången nu så är vi strax tillbaka igen. Välkomna tillbaka allesammans. Vi sitter här och tacksamma för att ni har varit med oss under den här kvällen. Och vi går in lite grann för landning. Vi har ungefär 9 minuter kvar av vår sändning. Och vi är så tacksamma att just du har varit med oss och delat den här stunden och kvällen med oss. Och jag sitter här med Kristoffer Skoglund och vi pratade om att väckas inombords, väckas till en relation med Gud, en intimitet med honom där vi verkligen förstår hans vilja för våra liv. Men att det finns ett pris att betala för det. Kan du dela lite grann om det? Jag tänker bara på om man ser på Apostlagärningarna 6 där det står om hur apostlarna utser 7 stycken personer som ska göra tjänst bland borden. Och direkt när de gör det för att de har tappat någonting. Det betyder att de gick fel. Mm. Även apostlarna på det här området av bön och intimiteten. Där de hade åsidosatt bönen och ordet. Det står att vi måste komma tillbaka till bönen och ordet. Mm. Och när de gör det, står det, så växer arbetet igen. Så blir det väckelse igen. Och det är det handlar om. Att vi kommer tillbaka till vad Guds ord säger. Vi lever ut Guds ord i den här världen. Vi gör det som Gud har kallat oss till att göra. Så vilken tjänst det än är att göra. För tjänsten handlar inte bara om en tjänstegåva på scen, i kyrkan. Det är en söndag. Mm. Det är då och då. Men utan du och jag kan göra tjänst hela tiden. Varje dag, på våra jobb, våra arbetsplatser, i våran skola. Liksom på seniorhem, vart det än är, så kan vi göra tjänst för Gud. Och men det är det som är väckelse. Ja, precis. Det är inte just och främst scenen i vår samlingslokal som vi kallar för kyrka. Mm. Utan det är när vi på individnivå liksom kommer in i den här gemenskapen med Gud. Och får vara, bara stråla han där vi går fram. Ja, precis. Så där tror jag att komma tillbaka till bönen och ordet. Att hålla fast vid bönen och intimiteten med Jesus. Och sen hålla fast vid vad Guds ord säger. Och inte sväva iväg som vi idag kan se i kristenheten. Som man blir nästan mörkrädd av att se att vi kallar oss Jesu efterföljare. Men vi tar hans ord och gör det för intet. Fast han har sagt så här, det här har jag sagt. Men vi gör det inte ändå. Vi vill gå våran egen väg. Precis. För att det passar samtiden. Precis. Men samtiden styr ju inte Guds ord. Nej. Och när du säger ordet och bönen, för mig känns det som att när vi tar tag i det, då är det som att vi säger välkommen, alltså till Gud, till Fadern. Vi bjuder in honom att göra det han vill i våra liv. Mm. Använda oss på det sätt som han vill i våra liv, när vi hänger oss i ordet och bönen. Precis. Vi har ungefär 5 minuter kvar och jag skulle vilja att vi tar en stund och ber. Absolut. För våra tittare där hemma och
att för vårt land, att vi ska komma in i ordet och bönen igen och ta vara på den inbjudan som Gud har gett oss till en nära relation, en intimitet med honom, där vi verkligen får lära känna Jesus. Och enligt Guds ord, amen, så är det evigt liv att känna Jesus. Att känna sonen, den har evigt liv. Så Kristoffer, du kan väl leda oss i bön för detta? Absolut. Fader, vi bara tacka dig för att vi får stå på ditt ord, Herre. När vi ber, när Nehemja bad. Han bad om förlåtelse för sina fäder, vad de har gjort och gått före, och de missgärningar och sina missgärningar, sin fars hus och han själv. Daniel gjorde samma sak, kom tillbaka till att be, Fader. Vi kommer till dig nu, Fader, och be om förlåtelse för hur vårt land har missat målet. Hur vårt land har gått snett. Hur vi har tystnat i predikstolar om vad Guds ord säger på allvar. Och vi ber om förlåtelse för det här. Fader, vi ber dig, Gud, förlåt vårt land. Förlåt våra predikanter, pastorer, ledare. Gud, Fader, som har gått före, Herre. Vi ber om förlåtelse. Det är inte allt dåligt, men Fader, vi bara ber om din nåd över Sverige igen och våran framtid. Att vi har en framtid och ett hopp, Gud Fader. Att vi hoppas och tror på ett Sverige där människor ska få lära känna dig av olika etniciteter och att vi ska bara få se muslimer, vi ska få se människor som har kommit flyende från andra länder att bli frälsta, att få möta den levande guden. Vi ber dig, Gud Fader, om att vi ska få ge hopp och ljus till människor, Herre. Inte att vi ska behöva bli ett missionerat land, utan att vi ska vara ett land som skickar ut missionärer igen, Herre. I Jesu namn, Herre. För tiden är kort, Herre, och vi bara ber, Gud Fader, i Jesu namn. Vi ber om att du förvandlar Sverige, förvandlar vårt land, Herre. Vi ber dig att tänd den här elden i våra hjärtan, Herre. En eld som aldrig någonsin kan släckas, Herre. Som aldrig någonsin får dö ut, Herre. En passion, en kärlek till dig, Herre. Som blir upplivad på nytt igen, Herre. Tack. Blås liv i det som var dött, Herre. Vi ber dig om det. Och vi bara talar till döda och ben i Jesu namn. Precis som det står om Hesekiel. Vi talar till benen att få kött och ande i Jesu namn. Vi talar liv över Kristi kropp i Sverige idag. Vi talar liv och hälsa. Vi talar läkedom för relationer i Jesu namn, Herre. Vi talar liv och hälsa över människoliv, Herre, i Jesu namn, Herre. Vi bara tackar dig, Gud Fader, att vi ska få se en väckelsens eld spridas och inte dö ut, utan den heliga ande ska falla, amen, över människor på nytt igen, Herre. Och precis som när Jesus blir fylld av den heliga ande, så står det att den heliga ande blev kvar över honom. Och den heliga ande, du stannar kvar över oss kristna, över oss troende som följer dig helhjärtat, Herre. Var och en, Herre. Och vi ska få sprida väckelsens eld och evangelium, Herre, till jordens yttersta gräns, Herre. Men att vi får börja med grannen i dörren bredvid, Herre. I Jesu namn, Herre. Vi ber om det. Tack, Jesus. Vi fick in tidigare här ett bönämne om, och vi har bara 2 minuter, men jag skulle vilja att du bad för att en person som skriver in bön har diagnosen ME. Amen. Med kronisk trötthet och sömnlöshet, värk, dålig balans. Tack för hjälp i förbön. Och Kristoffer, du har erfarenhet av den här sjukdomen, den här diagnosen, men du är helad från den. Amen. Och vi har 40 sekunder här där du kan be för den här personen och bryta detta. Så vi bara på dens ord, vi bara bryter ME, en ande av ME och trötthet, av influensaliknande symptom, av feber och allting som bara tynger ner din själ och tynger ner din kropp. Vi talar till din kropp, var hel i Jesu Kristi namn. Vi ber i Jesu Nazarens namn om fullständigt återupprättande av din hälsa i Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Jag vill också bara be kort för dig där hemma som kanske har någon sjukdom och lider av någonting. Jag bara ber i Jesu namn om helande och läkedom för dig.
Guds ord är verksamt som ett tveeggat svärd, och Jesus har dött på korset för din och brutit din sjukdom. Vi bara proklamerar seger i ditt liv just nu. Vad det än är för någonting, så proklamerar vi helande just nu över dig. Och också för dig som ännu inte lär känna Jesus, så han älskar dig. Ta emot honom. Omvänd dig till honom. Han vill omfamna dig. Han har förlåtit dina synder. Ta emot det som en gåva ifrån honom. Och ett stort tack till dig, Kristoffer, för att du varit med oss den här kvällen. Och ett stort tack till dig där hemma. Och vi tackar Jesus för att han har varit här och talat till oss. Ta med det som han har lagt på ditt hjärta just nu. Han älskar dig. Och vi är tillbaka imorgon igen. Och glöm inte bort att nästa vecka så är det Albanienveckan, där vi har chans och möjlighet att visa att vi kan hjälpa våra nästa. Vi kan älska våra nästa. Ha det så bra nu.